Och där står du och ler. Publiken. Är publiken med? Hej. Tack för att jag blivit hitbjuden. Jag heter som sagt Nina Hjelmgren och jobbar sedan 4 år tillbaka på FOJO i Kalmar. Och det är ett medieinstitut, det enda som finns i hela Sverige, som vidareutbildar professionella journalister. Så de som kan söka kurs i FOJO, på FOJO i Kalmar, har alltså, vi har som grund att man måste ha varit verksam i 2 år innan man kan bli antagen till kurserna. Och det är för att vi vill att de som kommer inte bara ska ta till sig ännu mer av någon särskild kunskap, utan också dela med sig av sina egna erfarenheter. Och jättemycket av kursresultatet bygger på det. Att vi blandar ny kunskap med olika journalisters erfarenheter. Och då blandar vi riktigt rejält nu för tiden. Så att man kan komma från hela landet såklart. Och jobba inom olika slags media. Förr hade man någon slags uppdelning att man hade intervjukurser för tidningsfolk eller tv-folk eller så. Men nu blandar vi. Inte bara därför att alla journalister idag förväntas kunna arbeta med olika verktyg för att publicera sitt material. Utan också för att vi märker att man har väldigt mycket egen erfarenhet och kunskap att dela med sig med därifrån man kommer. Och FOJO bildades bara för att ge er en liten kort historia. Jag tror att det här är sant. Eller så är det i alla fall en himla bra skröna. Att för drygt 40 år sedan så var finansministern i Sverige. Det har alltså inte funnits journalistutbildningar i den mening vi har idag i Sverige. Det har inte funnits journalister. Utan när man började göra tidningar överhuvudtaget så var det, om det var någon som satte ut sitt namn så var det en författare. Annars så var det bara någon redaktör som skrev. Och det var väldigt slarvigt och väldigt slaskigt. Man hade ingen som helst etik när det handlade om att publicera namn eller inte, eller detaljer. Och sen då när det började bli någon typ av journalistutbildning, alltså det är inte förrän i vår tid. Vi börjar prata 60-tal. Men när då dåvarande för 40, då på 70-talet Gunnar Sträng var finansminister, så tyckte han att han fick för mycket dumma frågor, okunniga frågor. Tyckte alltså, men journalisterna måste ju utbildas bättre. Och det var ju väldigt många som var didakter då, som inte ens hade någon typ av högskoleutbildning. Och därför bildade man då FOJO, det här medieinstitutet. Och så lär det varit så att på den tiden så höll man på att utlokalisera statliga verk från Stockholm. Och när man skulle bilda FOJO då så hade man inte riktigt utlokaliserat något verk till Kalmar än. Vi lägger FOJO i Kalmar. Och det här rent pedagogiskt idag är kanonbra. Därför journalister som jobbar på redaktioner eller är frilans, de har det urstressigt. Det är kompaktare, det är färre som gör mer. Det är stressigare och det krävs mer av dem. Och när då de kommer till oss så vill vi helst att de ska ha kommit kvällen innan. Vi börjar kursen måndag 9 och då kommer de oftast kvällen innan och bor på internatet som är tvärs över gården. Och då har de hunnit komma, och det är lite som när jag kom här mörkvarig genomstans, gå in i rätt hus. Man blir lite förvirrad och det där är jättebra. För då måste man bryta tanken ifrån att vara fokuserad och leverera hemma. Det där med att vara lite vilsen ibland är kanon. Och sen är man lite vilsen när man kommer första kvällen. Så morgonen när det är ljust och man ska gå till första föreläsningen eller till första kursdagen. Då känner man igen sig och så har man glömt jobbet. Då är det total fokus på kursen. Så det är jättebra att det ligger i Kalmar. För det finns inte jättemycket som stör. Och sen ligger vi lite utanför centrala delarna än så länge. Vi ska flytta om ett par år när man har byggt nytt ner i hamnen. Men det där är jättebra. Och då den här, jag vill hemskt gärna att ni avbryter mig precis när ni vill. Brofästet håller vi till. Gamla teleskolan. Teleskolan. Ekonomihögskolan ligger där också nu för tiden. Och som sagt, jag vill jättegärna att ni avbryter, ställer frågor, påstår något helt annat, säger emot. Och för att ni ska ha möjlighet att säga emot ännu mer så
låt mig bara ge någon minut varifrån jag kommer, eftersom jag alltid tror att man är begränsad av sin egen erfarenhet. I alla fall präglad av den ganska rejält. Jag har jobbat som journalist praktiskt i typ 35 år minst. Jag började 1980 när jag hade först jobbat på statskunskapen i Stockholm ett tag och varit ute och varit reseledare och lite annat. Så började jag sommaren 1980 på lokalradion i Stockholm. Och arbetade sen på lokalradio i Stockholm och Uppsala ett tag innan jag söks upp till Ekot, tror jag var 83. Och sen var jag på Ekot några år och startade sen ett program som hette Efter tre med Ulf Elving. Och hade då nästan bara jobbat med radio. Jag gillar teknik. Och jag tycker alltid att det varit skoj med teknik. För att det på något sätt frigör oss som journalister att kunna vara var som helst. Och ta hem grejerna. Och det har jag gillat alltid. Och sen flyttade jag till USA tillsammans med min man 89. Bodde där i 5 år och levererade därifrån. Och ni hör, 89, fullständigt fel ställe i världen att vara på. Jag har alltid varit på fel ställe. Och haft fokus på fel saker. Om man nu var ute efter rubrikerna. Så att göra miljö från Kalifornien 1989, det tog ett tag innan vi sålde in det. Men det gick. Och efter 5 år så flyttade jag hem igen och var lite vilsen här hemma. Och på olika vägar så hamnade jag i Afghanistan. Kanske ingen sån här direktkoppling, men det blev så. Så 1996 så var jag 3 gånger i Afghanistan det året. Så sammanlagt var väl där i 6 månader då. Och fortsatte sen att åka tillbaks väldigt mycket fram till 2001. Och rapporterade då framförallt för radion. Och sen hade jag börjat skriva och fota också. Och sen 97 så började jag jobba på utriket på Aktuellt. Och upptäckte att nej, det är inte nyheten som styr. Det är tillgången till bilden, den rörliga bilden som styr vad vi har i nyheterna. Så då köpte jag en digital filmkamera och började filma mina egna reportage när jag åkte till Afghanistan. Då. Och så fick vi in reportagen den vägen. För samma saker som hände i andra delar av världen som fick väldigt stor uppmärksamhet fick inte det, för det fanns inga bilder. Och sen då i samband med 11 september så kände jag att nej, men nu får andra fortsätta. Och så var jag ute och höll föredrag runt Sverige det året istället. Jag hade skrivit två, jag höll på att skriva min andra bok. Jag skrev 2 böcker om Afghanistan. Lång historia. Jag frilansade och sen gick jag in ett tag och var redaktions- och kanalchef på Sveriges Radio Örebro. Så var det 5 år och sen så tyckte jag att jag behövde frilansa igen. Och sen upptäckte jag att nej, men herregud, nu håller jag på att bli så där gammal. Så att ska jag ha ett jobb till innan jag blir för gammal, så är det nu. Och så såg jag det här jobbet på Fojo som handlar om att hålla på med just kursverksamheten för professionella journalister. Och också jobba som utbildningsledare. Och kände att det vill jag jättegärna göra. Och så är jag dessutom en häst nu för tiden. Den här delen av Sverige är jättebra att kombinera med det. Så jag sökte och så fick jag jobbet och på den vägen är det. Jag är alltså ganska präglad av att alltid ha bott i det som har kallats för väst. Västeuropa, västra USA, väst. Visst, jag är uppvuxen med en pappa som var FN-observatör i Palestina. Så jag var ju typ där ganska tidigt också. Och det har jag förstått mycket, mycket senare. Att det har präglat mig mer än vad jag trodde. Jag brinner för att försöka ta reda på. Och blir... Jag vill kalla det uthållig och inte envis. Jag är väldigt uthållig. Det finns några som tycker att jag är väldigt envis. Men jag vill kalla det uthållig. Och jag tror att det är nödvändigt när det gäller att haka fast vid någonting man vill bevaka. Även om omvärlden är helt ointresserad. Och jag har jobbat väldigt många gånger med saker som omvärlden varit helt ointresserad av. Miljö från Kalifornien, Afghanistan, Västsahara har varit några gånger också. Och då tror jag att alla vi som jobbar som journalister, vi har någon slags, det är en passion att ta reda på och berätta. Och den där passionen, den kommer vi jättelångt med. Det är en lust som nästan kan bli gränslös. Vi måste ta oss fram, vi måste ta reda på. Det är bökigt och stökigt. Jo, jag höll på ett mastersprogram i Örebro några år också för journalister från hela världen, ett mastersprogram i global journalism. Jag brukade säga det att there is nothing comfortable about journalism. Det finns ingenting bekvämligt med att vara journalist.
Det är ett förbannat obekvämt jobb, förlåt att jag svär. Men det är förfärligt obekvämt och dåligt betalt. Så varför håller vi på? Jo, för att vi vill ta reda på och berätta. Man har hittat något och vill dela med sig av fler. Och då nu när jag... Också anställda. Inte bara frilansare. Det finns passionerade anställda också. Som också är rätt dåligt betalt. Och som stryps, liksom, engagemang stryps någonstans i och med att det är något annat som styr. Absolut, och gud, om det finns något där som kan strypa och som har gjort nu de senaste åren. Nu märker jag på Fojo hur i alla fall enskilda journalister håller på att befria sig från att bli strypt av administrativa begränsningar, bantningar, olika saker, administrativa system man ska lära sig eller olika redigeringssystem där man inte pratar journalistik. Utan man håller på med allting annat. Och det dödar oss alltså. Vi dör inombords. Att någon ska hålla på med ytterligare ett administrativt system. Jag har på som sagt med radio sedan 1980 och sen tv. Jag vet inte hur många redigeringsprogram jag har lärt mig. Jag kommer från den analoga tiden och så vidare. Men jag har ju fortsatt att göra jobbet på samma sätt. Och har alltid saknat innehållsdiskussionerna om vad journalistik handlar om. Och det värnar vi på Fojo. Vi har kurser som ibland handlar om sånt som att lära sig göra radio, lära sig göra video, tv-kurs för tidningsfolk. Men det utgår alltid ifrån det journalistiska. Alltså det är ingen idé att trycka på knappen på en videokamera om du inte vet varför. Oftast så är de kurserna vi har i Kalmar 5 dagar. Och den längsta är 2 veckor, 10 dagar. Vi har anslag från utbildningsdepartementet. Så att de enskilda journalisterna som söker till våra kurser och blir uttagna, det kostar ingenting för dem. Och det ingår också resan. Och det kostar för de som är anställda, det är att de då är borta från jobbet i 5 dagar. Vad tänkte du på nu? Nej, det kostar... Alltså utbildningen spelar ingen roll. Vi prioriterar till och med de verksamma journalister som saknar utbildning. De ska prioriteras för att få vidareutbildning. Antagningskriteriet är att du ska ha varit verksam som journalist i minst 2 år. Det är det viktigaste. Ja, det vet man inte. Det finns de som har varit verksamma ett par år. Men det är det som gäller, att du ska ha varit verksam. Och sen, nu för tiden är de flesta utbildade, har ganska så hög... Och det har ju ställt högre krav på oss också, att vi verkligen måste leverera. Därför de som kommer är högre utbildade än vad man var förut. Men alltså antagningskriteriet, det enda som gäller är att du ska ha varit verksam i 2 år. Det är det enda som gäller. Administrativt så ingår vi i Linnéuniversitetet. Men är fortfarande ett eget institut med egen budget direkt från utbildningsdepartementet och en egen styrelse. Och sen finns en internationell del också. Det här är svenska delen som jag arbetar på. Och så finns det också en internationell del som jobbar med projekt ute i världen. Framförallt i länder med bristande demokrati. Och de projekten finansieras i största utsträckning av Sida. Det är mest Sida-pengar. Det är mest biståndspengar, så ibland, förutom Sida, så är det till exempel Danida, danska biståndsorganisationen, som man får pengar till de olika projekten också. Och där har varit lite involverad i ett projekt i Belarus, i Vitryssland. Jag har inte tagit med mig det, det finns massor på nätet. Fojo.se, där finns all... Fojo.se. Ja, så ska jag säga. Fojo.se. Där finns allt, både om den svenska delen och den internationella delen. Nej, det här har jag bara gjort ordning nu till ikväll. Det är bara en som ska pilla på knappen här borta och göra ordning. Det är det jag tänkte, de här 2 sakerna jag tänkte att vi skulle prata om. Lite fokuserat. Och utifrån situationen för journalister idag, om ni tänker själva,
som mediekonsumenter så har informationsflödet ökat enormt på olika sätt. Inte bara senaste året utan senaste par decennierna. Och det informationsflödet kommer att öka ännu mer och det går ännu fortare. Och i det här informationsflödet så är det hur mycket slask som helst. Det är slask, det är osanningar, det är trakasserier, det är förolämpningar, det är allt möjligt. Och i det flödet så vänder man sig och visar både undersökningar på vårt beteende och när olika visselblåsare vill ha ut sina grejer. Vart vänder de sig då? Jo, till traditionella medier. Därför att det är de traditionella medierna som fortfarande har trovärdigheten. Och i den här liksom strömmen av slask på nätet så ställs det ännu högre krav på att jag räknar mig dit. Vi inom den traditionella journalistiken verkligen gör vårt jobb. För det är oss man måste kunna lita på. Det är oss man måste kunna vända sig till och känna respekt och trovärdighet. Och det där är ju viktigare än någonsin. Ni vet själva hur det ser ut med trollen där ute. Och trollen är ju till och med liksom organiserade för att sprida propaganda via nätet. Och det där lär vi oss mer och mer om. Det är inte bara Putin som har en trollfabrik i Sankt Petersburg. Utan det finns ju liksom krafter lite var där man använder sig av nätet för att sprida olika typer av propaganda och desinformation. Förtal, trakasserier, hot. Och då måste vi hela tiden öka kravet på att vi får inte slarva. Det finns inte utrymme för det. För man måste kunna lita på, man måste upprätthålla trovärdigheten. Så det här är ju ett citat som jag styrs också lite grann av. Och sen har jag inte fått bekräftat än om Voltaire verkligen sa det eller inte. Så det är därför jag skrev där under. Jag har inte träffat någon som har bekräftat. Jag är en sån här gammal modig journalist. Ja, och sen är jag fyrkantig då. I att jag tycker det är väldigt skönt att det finns olika saker att hålla i. Även om det finns väldigt många som missbrukar och missbrukar ännu mer, så har vi som journalister i alla fall i det civila samhället en del saker att hålla oss i som är gemensamma. Där är ju artikel 19 det som är det övergripande gemensamma i modern tid att hålla oss till. Och jag kan ju tycka när jag är på grundutbildningar för journalistutbildningar, jag tycker ju här är dikt. Jag tycker det är väldigt vackra meningar. När man liksom tänker på vad det handlar om. Där kan vi väl ställa upp allihopa på artikel 19. Det är bara liksom dårar som inte kan göra det. Det här är ju vackert och självklart, eller hur? Och det är det liksom hela FOI:s verksamhet styrs av också. Oavsett var i världen vi är. Och sen nästa år, ni har säkert hört. Därför att det är många nu som börjar slå på trumman. I olika sammanhang som handlar om demokrati och yttrandefrihet. Att vi i Sverige har världens äldsta tryckfrihetsförordning. Som då kom till 1766. Vi nämner väldigt sällan att det var en finsk press som hette Anders Udenius som låg bakom väldigt mycket av det här. Men vi tillhörde ju liksom Sverige och Finland på den tiden. Så det är vår. Och i Finland firar man det här varje år och ännu mer. Men han ville i alla fall på den tiden. Det fanns två saker. Och det var att stoppa den politiska censuren. Och att allmänheten skulle få ta del av allmänna handlingar. Ända sedan dess har vi haft i Sverige att vi har rätt att få del av allmänna handlingar. Det har vi haft nu i 250 år. Självfallet, jag är ingen jätteexpert på liksom vår tidningshistoria och så vidare. Men det har ju varit inskränkningar, självfallet. Vi hade de här Gustav II och Gustav III som inte riktigt köpte det här. Utan då var lite mer, vi hade nog kallat dem för diktatorer idag. Och det var väl inte förrän vi hade riksdagen i Örebro 1812 och fick en Bernadotte istället som man började luckra upp de här begränsningarna igen. Och sen har det ju funnits begränsningar i modernare tid också. Där vi har haft olika tidningar som har blivit rena nazistpropagandarören också. Som Aftonbladet var i samband med kriget med deras ägare då. Och så har man haft liksom olika myndigheter som har försökt att emellanåt här i Sverige också stoppat. Men då gjorde man det man har gjort inom tidningsvärlden i olika tider i olika länder. När man har försökt att stoppa en tidning, det är att man sätter ett annat namn på den. Som till exempel när Nixon i samband med Pentagonpapperna
Det handlade om hemliga dokument skrivna om Vietnamkriget som inte Nixon ville ha ut, därför att han ville inte att allmänheten skulle veta hur mycket egentligen kriget påverkade. Allmänheten skulle bli påverkad om de hade fått veta exakt vad de gjorde. Så de här var ju hemligstämplade, men det var en som jobbade som plockade ut dem och sen förbjöd han dem då. Men dels då så spred man ju till fler tidningar och fick stopp på det i domstolen först, men de spred det till fler tidningar i USA och till slut höll det ju inte. Eller så döper man om tidningen. Aftonbladet 1, Aftonbladet 2, Aftonbladet 3. Det är också en sån här metod. Och den metoden att sprida känsligt material, det gjorde ju Snowden också med NSA-dokumenten. I och för sig först till The Guardian. Men som backup så hade man ju New York Times och Der Spiegel. Så man inte definitivt använde nätet för att sprida grejerna, utan man åkte rent fysiskt med sakerna på sig och lämnade över så att man visste att det var backup. Så när britterna sen kom och slog sönder datorer på The Guardian så fanns ju inget i dem. Och så. Men det var i alla fall Anders Hedenius 1766, som jag tycker vi ska vara jättestolta över att vi har det som tradition. Och jag ska komma till vad vi gör idag på FOIO för att liksom kämpa med den. Tryckfrihetsförordningen, den kompletterades ju då så småningom yttrandefrihetsgrundlagen också, eftersom den framförallt handlade om tryckta medier. Och sen fick vi ju radio och tv också, som jag var tvungna att komplettera så småningom. Och det är som du som är statsvetare vet, denna grundlagarna, eller två av de fyra. Sen det vi regleras av i Sverige, det är att vi hela tiden också har tyckt att vi ska inom branschen sköta de här frågorna själva. Vi har tryckfrihetsförordningen, vi har yttrandefrihetsgrundlagen. Men sen när det handlar om etiken inom branschen så vill vi inte att politikerna ska lägga sig i. Vi vill sköta det här själva. Det tycker vi tillhör liksom yttrandefriheten, att vi vill inte ha politikerinblandning i detaljerna. Vi ska bevaka dem. Vi sköter detaljerna själva. Och då har vi de här pressetiska reglerna. Och i och för sig tillhör inte Sveriges Radio de pressetiska reglerna, men man uppmanas som anställd att leva efter de pressetiska reglerna också. Och jag har jobbat jättemycket på Sveriges Radio SVT. Det är självklarhet att man liksom har koll på de pressetiska reglerna. Och de är uppdelade i olika grupper som framförallt då handlar om ge korrekta nyheter, respektera den personliga integriteten, att vara varsam med bilder, att man ska höra båda sidor och vara försiktig med namn. Och sånt här diskuteras hela tiden på en relativt seriös redaktion. Alltid. Det är det som kanske finns lite för lite utrymme till idag, men det gör verkligen det. Och framförallt det som kanske blir aktuellt eller har varit på sistone, det är det här med namnpublicering. Det är alltid aktuellt på något sätt. I vilket läge publicerar man namn eller inte? Och sen också att man ska vara försiktig med detaljer när man beskriver en person som kanske inte har med sammanhanget att göra. Och sånt ska man vara försiktig med. Och det handlar ju om kön, ålder, etnicitet och så vidare. Och det där har också varit en diskussion nu. Att till exempel, det finns ju de här slasksidorna på nätet som slänger ut allt utan begränsningar. Som kanske är till mest för att också fördunkla och ge bilder som fyller deras egna syften, mer än att det handlar inte alls om journalistik. Och där får inte vi ramla efter och tycka att ja, men de har ju skrivit, då måste vi också göra det. Utan vi måste ju hela tiden ha den här diskussionen öppen och levande. Den är ju urviktig. Och den här personliga integriteten, där bland annat har, och det är inte tillräckligt känt tror jag bland enskilda journalister, att det är inte ansvarig utgivare som har ansvar för om det är något sätt vi, jag intervjuar dig, du har berättat någonting för mig om sånt som du vill berätta det för mig, men du vill inte, du vill bli skyddad som källa. Det får inte komma fram att det är jag. Och då har jag personlig skyldighet att se till att du är skyddad som källa. Det är inte min chef eller ansvarig utgivare, utan det är jag som har det ansvaret. Och det tror jag inte är tillräckligt liksom känt här hemma. Och det, dom eller fängelse? Ja, det blev ett fall i alla fall nu i Göteborg.
där en kvinna som hade varit utsatt, tror jag, för en våldtäkt. De friades, de journalisterna på GP som var inblandade, de friades av tingsrätten, men det gick vidare till hovrätten och de fällde dem. För de tyckte att det gick att identifiera henne på en publicerad bild eller på beskrivningen sammantaget. Och hon hade begärt det. Och det finns ingen, det är liksom den man intervjuar som bestämmer detta. Och det är ett av grunderna till att vi också kan få folk att berätta. Det är jätteviktigt. Allmänheten ska ju också kunna gå och anmärka på det vi gör. Säg att vi liksom, att man upplever att vi gör något fel. Det är inte bara det att vi har de här pressetiska reglerna, utan man måste ju kunna gå någonstans och säga att jag tycker nu gjorde du fel. Och då vänder man sig till PO, till pressens ombudsman. Och det är nämnden som jobbar för PO som då fattar besluten. Och det är himla skämmigt att bli fälld i PO. Det är faktiskt det. Och så måste man läsa upp i radio eller tv eller skriva i tidningen att man har blivit fälld av PO. Och jag vill påstå att det är oerhört skämmigt. Den tidningen eller liksom de som råkar ut för det, det är liksom... Och PO träffade PO, Ola Sigvardsson, han var nere på Fojo förrgår på en kurs vi har den här veckan som just handlar om etik inom journalistiken. Och de har massor att göra. De har dubbelt så många fall som förra året. Urmånga som anmäler. Alltså det senaste som är anmält väldigt mycket, det är ju, vad heter han som Niklas... Ja, fel. Det spelas ju i Sveriges Radio på TV4, så de har ju blivit jätteanmälda. Utan de som inte tycker... De som är kränkta. Ja, precis. Precis. Och det är ju sällan någonting fälls, därför att väldigt många reagerar ju på känslor. Och jag menar, varken TV4 eller Sveriges Radio har ju jurister. De har ju, så fort någonting är, man vet det är lite känsligt, så går man ju till juristerna. Uppdrag... Det var en av två orsaker. Det de sa också var att den uppviglar inte till våld. Den uttrycker någonting, men den är inte uppviglande. Och det är inte så... Där har jag lite svårt att se att det kommer att kategoriseras som kränkning. Nej. Det inte handlar om privatpersoner. Nej, precis. Så att det är offentligheten. Ja. När jag läste statsvetenskap var det mest med roligare sånger om Folkpartiet. Sen förlöjligade de jättemycket. De höll på med halmhattar i valet då. Nej, precis. Väldigt ofta så är anmälningar ju känslobaserade. Och när jag satt på utriket på Aktuellt och svarade i telefon efter sändningar, så var det ju... Jag satt bland annat under Balkankrig eller Mellanöstern. Och liksom... Nu ska inte vara himla fördomsfull, men nationalistiska serber och nationalistiska israeler är inte kul att ha i luren. När man tycker att, liksom, att hela världen är emot mig. Då är det jag som ska strimlas för att vi har sagt något. Så att ofta blir de här känsloreaktionerna. Och därför är det viktigt att det till exempel i granskningsnämnden, den som sitter som ordförande där, har varit eller är domare. Jurist liksom. Så att vi går liksom. Det är som Jeanette Gustafsdotter som var chef på utgivarna och nu på tidningsutgivarna. Hon är ju jurist. Och det är jätteviktigt att ta dem. Uppdrag granskning, ni vet. Deras jurister går ju igenom rubbet innan sändning. Det är inte bara pressetiska regler det handlar om, utan det är rent juridiskt att man vet att man är på rätt sida. För att det här är ju viktigt också, så att vi törs pusha. Känner man inte till var gränserna går, då kan man ju bli rädd för att dra några steg tillbaka istället. Av säkerhets liksom inte riktigt veta. Men om man vet att man har, känner till och vet vad som gäller, har diskussionerna. Och det ska vara svårt. Jag tycker det ska vara svårt. Vi hanterar information som berör människor. Och det ska inte vara lättvindigt. Det ska behandlas. Vi ska ta hänsyn på massa olika sätt. Vad tänker du på? Utan att testa de bästa ibland, så kan man inte veta om man fick
Du tror inte att det är verkligheten som testar gränser? Lyssnar du på Kaliber någon gång i P1? Ja, jag gjort det. Därför att det är också ett granskande program som jobbar med känsliga ämnen som också behöver hjälp av juristerna emellanåt. Vad gör man åt dem som ligger och hotar eller klagar när man har rapporterat? Det är bara lyssna. Ja, det är fortfarande. Jag pratade med en kollega idag. Han är så jävla trött på att bli hotad så han vet inte vad han ska ta vägen. Och det här påverkar oss. Jag ska komma till det. För det påverkar oss jättemycket i att även om vi vet att vi har rätt i det vi gör, så fort vi öppnar liksom mejlen så kommer de här hoten och trakasserierna. Och när det gör det liksom dag efter dag efter dag. Jag vet på TV4, där har de ett säkerhetsbolag som till och med in och läser mejlen till de som är med i Let's Dance. Därför att det kommer en massa hot och slask den vägen om hur kvinnor ser ut, din tjocka feta kossa jag ska, och så kommer det liksom något grovt gräsligt och de liksom påverkas ju, så då sitter de och läser de här, tar bort dem först så de ska slippa. Och jag som sagt vänner som jobbar som med utrikesfrågor och så, och en som håller på blir liksom, han borde egentligen gå på pension snart, men han liksom Han bara så himla trött på alla reaktioner som är bara som sagt känslomässiga. Det är ju kul att ha ett liksom mentalt motstånd, att kunna resonera rationellt. Men det är ju sällan. Nej, det är väldigt mycket att bara lyssna. Och sen det jag brukade göra, nu har inte jag varit utsatt för trakasserier på det sättet. Jag satt bara i telefon. Och då till exempel då, när hoten började komma, så brukade jag säga att bara vet om det, så upplever jag nu det här som ett hot, så det här samtalet spandas. Och då brukade det liksom bli bunk, bunk. Men nu har de ju andra sätt, nu är det ju nätet. Och det är grövre, det är betydligt grövre än när jag jobbade. Så att det, men det påverkar självcensur. Ja. Det här ska jag bara påminna om, det här, för det här är min jättebäbe när det handlar om källskydd, att vi som journalister har jätteskyldighet. Och vi vill egentligen, jag vill till och med mer laglig rätt än präster att aldrig uppge källor. Och vi kan ju genera omgivningen hela tiden med när någon frågar, vem sa det? Och där slarvas det ju jättemycket, till och med min chef, som jag måste påminna om, är statligt anställd. Bara så fort hon frågar, vem sa det? Det är ju liksom lika väl som en polischef. Vem sa det? Det kan ju verka oskyldigt. Men det är att eftersöka källa. Ja. Jag har fått så mycket, men just sista är ju att ge på rätt familj. Alltså ingen seriös redaktion jobbar så, därför att du har alltid någon som avkräver. Alltså du måste ju, när du jobbar med känsligt material, så är det i alla fall några väldigt få som vet om vad du jobbar med. Det finns ju inte att publicera det. Så det är ju någon i närheten som avkräver dig. Alltså det är ju liksom inte journalistik annars. Och just när det gäller väldigt känsliga saker så måste man hålla det på ett väldigt fåtal så att det inte läcker. Men det är alltid någon som, jag hade en jätteduktig programledare när jag jobbade på Aktuellt. Kristina, hon är nu en av cheferna där. Hon var för grym när det gällde att verkligen se till. Hon satt som presentatör, så hon satt ju i rutan. Så för henne handlade det ju liksom om det jag levererade till henne. Skulle hon sitta liksom och offentliggöra? Så det var, man var tvungen att ha absolut inte 99,5% på fötterna på alla sätt och vis. Fakta, källor. Hon vände ut och in på grejerna innan. Okej. Okay. Ja, det kan vara det. Ja. Ja, alltså, ibland kan det vara så att du har en chef. Där jag har till exempel sagt att nu måste du bara lita på mig. Men jag skulle tro till exempel på ett sånt program som Uppdrag granskning till exempel, att Hansson inte ställer upp på det. Jag tror nog han vill veta. Exakt, så att han kan skydda sina medarbetare ordentligt. Så han vet vad som gäller. Är det mycket som passar bort när juristerna kollar?
Nej, de vet vad de gör. Ja, det, ja. Och det de har infört också som sådana tidningar som New York Times och andra har, det är ju faktakollare. Som inte är jurister utan vanliga faktakollare. Och där har ju vi varit som journalister, om jag ska erkänna, lite snarstuckna. Liksom, jag vet väl vad jag gör. Jag har väl självklart rätt. Jag har väl klart att jag har kollat mina grejer själv. Varför ska någon annan behöva göra det för? Jag överdriver. Nej, jag tror inte att jag överdriver. Jag tror vi har haft en sån kultur. Och när Hansson tog över Uppdrag granskning så införde han det, faktakollar. Och de blev ju faktiskt lite så här, trampade på tårna. Skulle inte jag ha gjort mitt jobb? För det har man verkligen. Det är en av grunderna liksom i journalistiken. Det är att kolla fakta. Av två av var sig oberoende källor. Inte bara på ett ställe utan två oberoende av varandra. Kolla, kolla, kolla. Minsta tvekan, kolla vidare. Och prata, prata. Men han satte det innan sändning. Så det är både liksom varenda detalj. Och sen också när det gäller de här juridiska sakerna av jurister. Men det är ju hans sätt att också skydda medarbetarna. För de är himla utsatta när man jobbar med Saudi-affären och annat som de på Ekot. Det blir ju lite besvärligt där ibland. Ja, lite rån får ju. Det har redan sagt. Och det är ju högtidligt alltså det vi gör. Det är baserat på artikel 19. Det handlar just i att se till att de journalister som jobbar hela tiden får ännu bättre kunskap i arbetet så att de med demokratins namn kan göra ett ännu bättre arbete. Men det handlar både om att ta reda på, samla in, sätta samman, avgränsa, sätta samman och sen presentera. Hela leden ska vara korrekta, vi ska veta vad vi gör. Och eftersom det finns, jag menar, det räcker med en telefon idag. Du kan ju med din telefon samla in, redigera och sända ut. Du kan ju göra liksom det grundjournalistiska jobbet. Så vi måste ju ligga före i att göra det bäst. Och vi måste dessutom vara först. Och jag tycker det är en jättebra diskussion nu att Sveriges Radio och SVT får på skallen för att de var försenade när det gällde Parisbevakningen. Att de inte vaknade för åtta timmar senare. Det är inte klokt. Jag var en av dem som satt och läste The Guardian istället. För att liksom ta reda på vad som hade hänt. Och nu satt jag hos en kompis och satt på paddan och försökte läsa. Men de ska vara först. Och de ska vara de som har korrekt. Förlåt, det är deras förbannade skyldighet. Det ligger i uppdraget. Det är så. Det är det de har betalt för. Det är det de är till för. Nu jobbar jag på en P4-station. Som dessutom är, när det gäller i Sverige, beredskapsstation om någonting händer. Som påverkar den större allmänheten. Då är det vi som ska ligga ute i sändning med information. Jag vet inte. Och tack och lov så har Ann Lagercrantz som jobbar på SVT nu, som är före detta ekochef, tillsatt en utredning på SVT att ta reda på så att det inte händer igen. Någon trött typ. Förlåt. Jag kan inte se något annat. Det är någonting där som jag vet att de internt håller på att bråka lite, eller inte bråkar. De har gjort radion till en beställarorganisation. Att man ska beställa på. Ja, det var väl ingen som hade beställt det. Lite cyniskt. Sådär. Ja, men något fel är det någonstans. Jag jobbade natten eller Palmemordet då. Redan då fick vi lite skrutt för att vi var sena. Och nu, det är liksom väldigt många år senare. Men jag gillar att de får skrutt för det. För det liksom, för mig visar det fortfarande att vi tycker det är viktigt. Att liksom de medierna vi ska kunna lita på, det är de vi ska kunna vända oss till när det verkligen gäller. Och då ska vi kunna kräva av dem att de är på tårna och gör sitt bästa. Så jag gillar kritiken nu som är ganska tuff. Tänk tvärtom. Tänk om ingen hade reagerat. Så här liksom, vi fick titta på Expressen TV. Nej, jag tycker det är jättebra att de får och behöver skärpa till sig igen. Och det behöver vi göra på FOJO hela tiden. Vi har ju då efter kurserna, efter varje kurs så får vi ju kursdeltagarnas utvärderingar. Och jag efterlyser ännu mer kritik där. För när man åker ifrån veckan så är man så oerhört full av styrka och man kan vända upp och ner på hela världen. Och man har fått ägna sig hela veckan åt sånt som man verkligen brinner för med passion. Och då är allting så himla bra ofta. Men vi skickar en fråga 2 månader efter kursen också.
Vad hände sen? Vad hade du för nytta av det här? För att kunna fånga upp lite grann hur vi ska fortsätta med det. Men det, jag gillar att vi hela tiden har höjda krav på det vi gör. Så att vi verkligen levererar. Vi hade en kurs nu. Det var en gång på de 4 åren som jag jobbat som vi inte levererade. Men den kursledare funkade inte. Så då erbjöd jag den kursen igen till de kursdeltagarna. Gjorde om det till 3 dagars istället för 5 dagars. För att de skulle få vad de hade blivit lovade. Och så måste vi göra. Och vi måste, och vi försöker hitta dem. Kombinationen av de duktigaste föreläsare och kursledarna som också vill dela med sig. Det finns ju de som är skitduktiga men har inte någon förmåga att dela med sig av sin kunskap. Och det måste man ju kunna. Här, tänk er själva. Och det finns några som det är jätteroligt. Det finns några, jag rekryterar kursledare. Och det är jätteroligt för några blir absolut skiträdda när man ringer först. De är bäst på det de gör. Ska jag stå inför 16 verksamma professionella journalister? De kan ju jättemycket om det här. Ja, just därför. Därför blir det så himla bra också. Och sen blir det ju liksom jättebra när vi planerar tillsammans. Tryckfrihetsförordningen 250 år. Det låter väl fint. Att vi har rätt att ta ut allmänna handlingar. Och ni vet hur det är. Man får ut allmänna handlingar oavsett vem man är. Man behöver inte ens säga vem man är. Man har rätt att ta ut. Jag behöver inte visa mitt svenska pass. Jag behöver inte visa mitt körkort, ingenting. Utan vem som helst ska kunna få ut allmänna handlingar. Det där har ju blivit svårare. Det har ju blivit svårare till och med inom statliga myndigheter. Det finns det vissa allmänna handlingar på andra ställen än statliga myndigheter som faktiskt är allmänna. Men framförallt liksom då på statliga myndigheter, även kommunala och så vidare. Men på statliga, inte minst på UD. Så det har blivit svårare att få ut det. Och det där kan ju inte vi riktigt ställa upp på FOIO. Det här är ju en av grundgrejerna i journalistiken. Att vi kan ta del av liksom den offentliga processen. Så att då startade vi förra året någonting vi kallar för offentlighetsjouren. Och på den, då har vi på vår hemsida. Vad är, liksom, vad är det som gäller? Vad är det som gäller när det gäller överhuvudtaget ta ut? Och sen har vi då 51 frågeställningar. Så man kan, bakom varje de här ska man gå in och klicka. Liksom. Det gäller offentlighetsprincipen för alla. Och så klickar man på den och så går man in och läser ja och hur och så. Och så är det de här frågorna som är de vanligaste som vi har identifierat. Och sen får man dessutom råd när man ska överklaga. Vart vänder jag mig till? Hur skriver jag? Var överklagar jag någonstans? Och jag har fått liksom nej där också, vart vänder jag mig då? JO till exempel. Men man har också hjälp av en journalist inom 24 timmar som heter Mats Samnell. Han jobbar på Sydsvenskan i vanliga fall men har en 20% tjänst på FOIO för att ständigt bistå journalister som behöver hjälp. Det var en som ringde från SVT för ett par veckor sedan här i Växjö. Nina, jag får inte tag på Mats. Vi måste ha nu, vi får inte ut listerna. Okej, här är Mats privata mobilnummer, ring och så. Första året så hade vi 16 000 som hade varit inne på hemsidan. Vi hade 50 enskilda fall som Mats hjälpte med olika saker. Uppifrån Haparanda i norr till Malmö söder. Första kvartalet i år har han hjälpt 50 stycken. Det är liksom fler och fler, varav 2 fall gick till JO och den journalisten vann bägge gångerna. Så det gäller liksom att vara enträgen. Man måste ha kunskapen. Det finns olika typer av sekretesser man kan hävda. Framförallt när det gäller frågor som berör enskilda inom vården och sånt där. Då finns det till exempel att man kan begära ut olika handlingar. Och då så är det ganska vanligt att de säger nej, det är hemligt. Därför att det på något sätt är namn och så. Men, så, ja, men jag vet, men ta bort namn och de berörda personer. Och så är det i alla fall att det är hemligt och då enligt vad då? När man liksom, man måste gå på dem igen. Enligt vilken paragraf då? Enligt vilken bestämmelse? Och sen finns det till och med att de tror att det är hemligt bara för att det står personalens namn. Men det är ju inte hemligt. Utan det har de inte alls rätt att liksom hemliggöra.
Och sen får vi lära varandra också hur man gör för att komma åt saker. Bara för att en myndighet säger att det är hemligt, så kanske de har kommunicerat med en annan myndighet. Och så vänder man sig till den myndigheten istället. Och sådana tips får man från Mats också. Jag vet inte om ni kommer ihåg till exempel en tragisk olycka som var vid en bro utanför Uppsala, där polisen följde, jag vet inte om det var misstänkta eller hur det var, men det var i alla fall att de jagade två stycken i bil, och för att få stopp på dem så bad polisen att de skulle höja bron så att de där körde rätt ner och körde och dog. Och då la ju polisen det här som förundersökning, och så var ju liksom allting hemligstämplat. Men den gode journalisten vände sig till Trafiksäkerhetsverket också och fick ut saker den vägen, som man sen kunde gå vidare på. Och sen får man ju lära sig när det gäller till exempel också förundersökningar, att allt måste ju inte vara hemligt ens i en förundersökning. Utan man får lära sig då argumenten. Och det här jobbar vi hela tiden med. För att det är vårt sätt att upprätthålla att vi har den här grunden i demokratin som vi nu gör oss breda över, har haft i 250 år. Hur skulle det annars se ut? Ja, vi har den här lagen sedan 250 år. Vi firar den överallt, men den funkar inte. Då tycker jag att det är våran förbannade skyldighet att se till att den funkar, så att journalister får ut grejerna och kan göra jobben. Och jag håller nu på att sätta ihop en liten skrift baserad på några praktiska fall. Och det är väldigt vanligt att det finns en regel som till exempel handlar om att när man begär ut en offentlig handling så ska man få ut den så fort som möjligt. Skyndsamt heter det. Och det där slarvas det med. Nej, Anna jobbar inte idag. Hon är föräldraledig, hon kommer tillbaka om en månad. Till exempel. Ja, jo, men det där kan ju inte bli vårt problem. Det är liksom den myndighetens problem att se till att det finns någon där då som kan lämna ut den här handlingen. Och det, sånt där slarvas det jättemycket med. Och så vet de inte ofta, de säger att det är hemligt, och frågar man, enligt vilken paragraf då? Nej, det var det visst inte. Och som sagt, det här med olika typer av sekretesser. Och där är ju jätteviktigt att vi kommer åt grejerna. Hur tänker annars? Hur skulle det se ut? Om de liksom bara fick fortsätta att inte ge oss handlingarna så att vi kan berätta, ta reda på vad det är som håller på. Och i anslutning till det, en av kurserna som vi har på FOIO, det är ju databasjournalistik. Vi måste ju kunna sortera information själva och dra analyser utifrån information själva. Så att vi inte alltid får bara färdig tuggad material, utan att vi kan lägga in information. Till exempel om vi ska jämföra något så enkelt som kommundirektörers löner. Till exempel så begär vi ut liksom från alla kommunerna vad kommundirektören har i lön. Och så är det några som säger, är hemligt. Det är klart det inte är. Och så får vi ligga på där ett tag. Men sen kan vi göra lite Excel-ark, och sen kan vi dra lite paralleller på vad medellönen är eller vad det nu kan vara. Det vad vi vill. Men sånt där måste vi lära oss också, hur vi gör för att samla information och dra egna slutsatser. Hur ser det ut i skolorna runt omkring? Hur stora är klasserna? Hur många kuratorer och lärare finns det? Vad finns det för resurser? Vart går pengarna när vi kallar de här vinstpengarna? Vad skulle vi kunna gjort med dem istället? Sånt där måste vi kunna. Men vi måste ju i grunden ha ut grejerna. FOIO.se. Och den här offentlighetsjouren, den är ju jämnt såklart. För det är ju liksom plötsligt har man behov av det. Och så får man svar praktiskt utan Mats då. Ja, nu är det er tur. Nu är det din tur. Jo, alltså om du tänker på det. Finns det någon annan, nu påstår jag att det är så. Att det inte finns någon annan yrkesgrupp som lika kontinuerligt offentliggör resultatet av sitt arbete till så många. Vi gör ju det hela tiden. Och när jag till exempel jobbade på Ekot, det var ju då en gång i timmen, och sen blev det ännu oftare, som vi hela tiden måste offentliggöra resultatet av vårt arbete. Och det är få, jag tror inte få andra yrkesgrupper som ens skulle ställa upp på det. Och det är väldigt många som tycker om det då. Och det, så ska det ju vara. Men det är ju våra villkor. Det är liksom, vi ska göra jobbet korrekt. Vi ska se till att leverera det så att ni har lust att ta emot och konsumera det. Och sen så ska vi också vara beredda på reaktionerna. Och vara på gång på nästa jobb, helst.
Vi ska ju vara den där granskande, oberoende delen av ett samhälle. Och det här vet jag provocerar ibland att ja, men vi är den tredje statsmakten. Vi ska vara det. Vem ska annars vara det? Och då har vi, ja, makt, jag kallar det för makt. Därför att vi ska kunna hantera den makten utifrån de regler, konventioner och lagar som vi har. Som sagt, hot och trakasserier, ja, det leder till självcensur. Och det är liksom nu enligt olika undersökningar från både utgivarna och journalistförbundet, så tror jag det är till och med uppe till var fjärde journalist som arbetar idag som på något sätt har hotats och trakasserat så mycket någon gång att man lägger ner att bevaka. Man slutar helt enkelt att bevaka de områdena. Och vi vet att det kommer framförallt ifrån sympatisörer till Sverigedemokrater och MC-kriminella gäng. Det är de grupperingarna, de här hoten och trakasserierna kommer ifrån. Och det är mängder. Och det är riktigt grovt och groteskt. Och det där, jo men trovärdighet, jag tycker det är honnörsorden, så har vi inget förtroende. Och vi måste ju försöka hela tiden att upprätthålla det. Nu pratar jag om en demokrati. Det är liksom, vi måste finnas där. Upprätthålla trovärdigheten. Om inte vi har som arbetande journalister allmänhetens förtroende, då vad händer? Så vad säger ni? Det här med att vi hela tiden offentliggör resultatet av vårt arbete, hur tror ni att det påverkar oss?